HVTV presenteras av Invid. Inte sport. Och One Partner Group. Ja, när säsong tar slut och utvärderingen börjar så sitter ni som tränare ganska lång tid och utvärderar säsongen som var, blickar framåt mot den kommande säsongen. Och William, du jobbar ju extra med målvakterna. Vad tittar du på när du utvärderar en säsong utifrån målvakternas perspektiv så att säga? Ja, men jag tittar såklart på insläppta mål och tittar på olika kategorier som målvakterna har släppt in mål i. Alltså vilka olika situationer är det vi behöver lägga mer tid på för att målvakterna ska släppa in än mindre mål. Men också ihop med de andra tränarna så kollar vi på försvarsspelet, vilka situationer vi vill förhindra på ett bättre sätt och så vidare. Är det, skiljer det sig olika hur ni jobbar med utvärdering och sånt där beroende på vilka målvakter man har? Nej, det skulle jag inte säga, utan där har jag en analysmodell som jag jobbar med utifrån målvakternas situationer de sätts sig och i försvarsspelet då, vilka situationer de sätts sig. Så att det är inte så, eller det skiftar inte per individ liksom, utan då använder vi samma modell. Mm. Nu har den här utvärderingen gjorts av den förra säsongen. William, kan du berätta någonting vad ni liksom har kommit fram till som har varit bra och vad som kan förbättras? Ja, men vi hade till exempel i boxplay hade vi ett framgångsrikt år där både målvakterna och vårt försvarsspel gjorde ett riktigt, riktigt bra jobb. I 5-mot-5-spelet så släpper vi in lite mål och vi släpper till lite farliga målchanser. Men vi har några kategorier där vi vill skala några mål till för att verkligen vara absolut topplag i serien. För det har vi varit historiskt och vill fortsätta vara. Så att där vill vi jobba lite mer med vissa specifika situationer. Du har ju fått jobba med en etablerad, rutinerad målvakt och två unga talanger det här året. Hur har det varit? Nej, men det är ju fantastiskt. Det är ju otroligt härliga killar allihopa. Och att få följa de här unga talangerna är ju en typ av resa som är jätterolig att göra. Följt dem från att de är 15 år när man plockar in dem till hockeygymnasiet och sen upp här då i A-laget. Det är ju otroligt roligt och en givande resa som målvaktstränare också såklart. Hugo Arnefelt som kom kanske för många från ingenstans eller sådär, men som har levererat på hög klass på juniornivå under många år så där, William. Men fick presentera sig för den stora publiken förra året. Hur ser du på Hugos förra år? Jo, men en fantastisk säsong för honom såklart, där han kanske fick sitt stora genombrott, och det var ju dels framgångar med vårt A-lag och i junior-VM då, där det blev brons med juniorkronorna. Och Hugo har ju alltid varit en talang av yppersta klass och nu börjar träning och mognad falla samman och då får han en riktigt bra utväxling på den talangen han besitter. Så det är ju fantastiskt roligt att följa en sån typ av talang. Mm. Och så Jonas Gunnarsson då, som har levererat på riktigt hög nivå under många säsonger i SHL. Hur ser du på hans förra säsong? Ja, men återigen en väldigt stabil, bra säsong av Jonas. Han håller ju en tydlig hög nivå varje år och tål både de tuffa matcherna och hög belastning om det behövs. Så det är en väldigt gedigen målvakt. Spelade väldigt bra och han har alltid haft en förmåga att höja sig i slutspelet. Så det var lite tråkigt att vi inte fick chansen att anta den utmaningen i år. För det är jag ganska säker på att Jonas hade plockat upp sig en nivå till där. Han hade några riktigt bra matcher avslutande av säsongen också. Så att det kändes verkligen att han var på G där. Så att det hade varit roligt att få se vad han hade uträttat i slutspelet i år. Mm. När man har en etablerad SHL-målvakt och två supertalanger som kommer underifrån, hur anpassar du träning och upplägg liksom när det gäller målvaktsutveckling när du jobbar med målvakterna under säsong? När det är så olika, om man säger. Mm. Det är som alltid skulle jag säga att man utgår ifrån individen. Man jobbar så tajt med målvakterna så det gäller att hela tiden bejaka deras styrkor och svagheter i rätt portioner. Så det bygger alltid på att lära känna individen i fråga och sen jobba därifrån.
Och om man tittar på den kommande säsongen och det ni jobbar med. Ni har ju ganska speciellt upplägg på er försäsong. Ni tränar inte så mycket ihop med utespelarna. Berätta om den tanken. Ja, men det är ju för att det finns generella delar i träningen som allmän styrketräning och uthållighetsträning som alla elitidrottare behöver tillgodogöra sig. Men, och det kan vi göra tillsammans med laget. Men sen finns det ganska stora skillnader på arbetssättet och framförallt arbetsområdet som en målvakt har jämfört med utespelare. Lite andra krav på vad kroppen ska klara av. Man sätter sig i lite mer extrema positioner. Man har ett högre krav på att kunna kontrollera sin kropp och hålla sig innanför målburen när man agerar ändå väldigt explosivt. Så att vi lägger mycket tid på kroppskontroll, rörlighet, att vara stark i olika ytterlägen. Och det kräver mycket specialträning som vi gör vid sidan av lagets ordinarie verksamhet. Och när man kommer in och kikar på en sån här målvaktsträning, det kan vara allt ifrån baseball på in i gympahallen till badminton på isen. Många tycker att det är lite crazy, men, ja. Men vad säger du om det, William? Ja, men de där sakerna är ju för att skapa glädje och inspiration i träningen också. Så att det är ju roliga inslag och för att komma närmare det vi gör på isen på olika sätt. Men också få utmana målvakterna så att det inte bara blir samma gamla vanliga hela tiden. Utan göra lite olika saker för att variera upp träningen. Det är en lång försäsong och man ska träna väldigt hårt. Så att det är viktigt att variera. Dagens tema då på det här passet är spel över centrallinjen. Och det betyder att vi kommer ha ganska hög svårighetsgrad idag på situationerna. Och vi pratar mycket om det under veckan, att det gäller att pusha gränsen. Så att vi kommer vara tydliga med reglerna idag på övningarna så att skyttarna går matchlikt. Men ni måste också vara beredda på att svårighetsgraden kommer vara hög. Och att det är det vi tränar på. Vi tränar på svåra situationer och då måste det vara svårt. Så att vi har den mindseten nu att vi inte blir frustrerade för att det kanske blir lite mer mål än vad det brukar bli i vissa situationer. Är vi med där? Bra. Spel över centrallinjen kan ju ske, om jag generaliserar, så finns det ju flygande attacker och så finns det lite mer statiska attacker. Så vi ska titta på några av dem här. Här har vi flygande attacker och vi tittar på hur det ser ut när passningen kommer relativt tidigt eller högt. Ni har också under våren haft lite målvaktscamper och sådär, där ni kör intensivt på is under några dagar med även målvakter utifrån. Berätta lite tankarna kring det. Ja, men vi har gjort det nu i ett par år här där vi samlar målvakterna i våra elitmålvakter här, alltså A-lagets målvakter och juniorerna. Och då jobbar vi med en liten tight grupp och vi jobbar med coacherna som är här i klubben på junior och ungdom och hjälper till. Brukar ha några gäster också. Det varierar lite. Det har varit lite speciella tider i år. Men vi har haft Viktor Östman på plats till exempel som tränar i Jönköping hela sommaren. Och ju kommer härifrån, kommer här från HVs verksamhet så att säga. Tänket är att ha en liten workshop med få målvakter, ganska många coacher och verkligen kunna grotta ner oss lite på individnivå vad man tycker man behöver jobba med utifrån vad vi har sett under säsongen och sådär. Så att det är ett väldigt bra tillfälle att börja sätta saker inför nästa säsong i lugn och ro. Så att det är en fantastiskt givande vecka och rolig att jobba med. Om man tar ett lite större perspektiv på målvakter då i föreningen, William. Nu har vi pratat mycket om A-lagsmålvakterna, men om man tittar på den utvecklingen som HV71 haft på målvaktssidan och vad som kommer underifrån, vad kan du berätta om det och hur ser du liksom på utvecklingen i stort när det gäller målvakter i HV71? Ja, det har ju varit otroligt kul nu när vi har då till exempel Jonas som kommer från hockeygymnasieverksamheten och spelar i A-laget nu då. Och sen så både Hugo och Adam har fyllt på där underifrån och hållit en hög klass. Och det fortsätter med Viktor Östman som har lämnat oss men som är i Nordamerika och ska göra en college-karriär där nu då. Så att vi har haft en väldigt hög nivå senaste åren på våra årskullar på målvakterna. Och det är otroligt roligt och det kommer fler under där. Vi har Hampus Hedman som är jätteduktig i J20, William Jupiter som fick göra lite juniorlandskamper förra säsongen.
Vi har även Noah Erliden på ungdom som spelade med de som var ett år äldre i TV-pucken och var startande målvakt där och gjorde det fantastiskt bra. Så att det är otroligt rolig målvaktssida att följa. Och det beror framförallt på att när de är så duktiga så pressar de varandra och utvecklas hela tiden. Så att en otroligt stark målvaktskultur i de årskullarna som verkligen driver på varandra framåt. Och du som målvaktsansvarig i HV71, vad vill du att vi är om 5 år? Ja, men det underbaraste är om vi fortsätter som nu, att våra målvakter i A-laget kommer från de egna leden. Och att vi kan fortsätta hålla det över tid. Det är ju såklart visionen.